doppare-dagen är här. Det är fredag, grabbar. Dagen innan Allsvenskan 2024 drar igång. Jag har nästan lite derbymage faktiskt. Jag känner att det är... Finns någonting i luften, Fredde Arnesson? Ja, jag är ju så jävla taggad. Det skulle bli så jävla fint att börja den allsvenska säsongen. Och att man också får börja med IFK Göteborg borta. Mm. Så man har liksom också en dags uppladdning nere i Göteborg. För man anländer ju på söndag redan. Så att jävla drömhelg det här man har framför sig. Och att man också får gå in med den med en seger i försvenskan. Hattrick trophy som Djurgården kammar hem. Det gjorde ni. Det är knep det före Malmö. Man studsar in i den här säsongen. Kul för dig. Ja, verkligen. Kul för dig. Vi ska ha en final på det också. Så att det är bra start på den här säsongen hittills, känner jag. Härligt. I den här som börjat. Ja, kul för Fred Arnesson i vanlig ordning. Oskar Bernevall är på plats här också. Ja, det stämmer. Hur är läget? Det är bra, det är bra. Jag sportar en ny stil för alla som inte tittar. Just det. Jag har en hang loose caps. Det är det nya innetecknet i Allsvenskan har jag lärt mig nu. Och den anledningen så känner jag att det är min nya sommarstil. Jag trivs inte alls i den. Jag ser att det känns inte bra. Det känns som att det inte är riktigt jag. Och jag måste vara väldigt glad och liksom surfig om jag jobbar hang loose. Ja, jag tycker om jag börjar bli sur så liksom blir det en kontrast mot min keps. Ja. Men jag är blommig och glad idag helt enkelt här på påsken. Ja, men det är fint. Ja. Påsk är det. Jonte är på plats. Mm. Tuff gårdag? Frågetecken. Lite kanske. Okay. Jag har varit jag har sett bättre dagar, så kan vi säga. Ja. Men jag är här. Du hinner ladda om till söndag när ni gästar Bajen på Tele2. Det hinner jag garanterat. Vad hände igår egentligen, Jonte? Nej, jag gick ner till något ställe och skulle ta en öl. Och sen så blev klockan 3. som det kan bli. Som det kan bli helt enkelt. Så det var... Ja, det var också lite derbymage i morse när man vaknade. Av helt andra anledningar. Exakt. Vi ska inte fastna i derbymagespåret, för då kan det spåra ur. De som vet, de vet. Men det är ett jäkla härligt program vi har framför oss. Det är långfredag, men vi kör på som vanligt. Vi ska försöka röra oss över stora delar av landet för att ta någon form av sista puls inför starten. Då. Vi ska ringa till Niklas Hult här om någon minut och prata upp lite grann. Elfsborg som ju tar emot Värnamo i premiären. Vi ska sen ringa till Gustav Norlin och prata lite mer kring Blåvitt. Djurgården har ju varit händelserika dagar för Blåvitt med både dystra besked och lite annat också. Och sen ska vi dessutom ringa till Josef Ceesay som ju har landat in i Norrköping nu och möter Malmö som ju ändå äger honom. Sen verkar det som att han inte kommer att spela till den matchen, men så ser programmet ut. Så att vi kommer röra oss över stora delar av matcherna som ska spelas. Vi kan väl börja med att ringa till Niklas Hult och kolla lite hur läget är i Elfsborg som väl trots andra platsen i fjol smyger med även 2024. Det är fan otroligt hur de lyckas med det. De är riktigt bra på det. Ja, kanske bäst långsiktigt serien. Kontinuitet och så är det väl. Niklas Hult, hur tjena! Hur är läget? Det är bara bra. Själva bra. Det är bra med oss också. Pulsen börjar höjas inför det som komma skall. De flesta lyssnar ju bara, men för de som också tittar på det, vad gör du? Jag är i djurparken faktiskt. Okej. Okay. När vi snackade på sms senast så hade jag glömt bort att det är tydligen en röd dag idag. Det hade jag glömt bort. Det är vi fler som har gjort, kan jag säga. Ja, men det känns konstigt att det är fredag idag liksom. Man tror att, jag vet inte. Skumt i alla fall. Så att jag trodde jag skulle hämta barnen vid en viss tid idag. Men det skulle jag inte. Jag skulle vara på djurparken idag. Ja. Och krispigast bild någonsin vi har haft i en live här. Ja, otroligt. Hittat ett bra fokus också. Ja, exakt. Alltså det här fokus på ansiktet och så lite suddigt bakom på något. Ja, är det dåligt? Ja, väldigt, väldigt bra bild. Väldigt bra bild, ja, får säga. Grymt. Trots tankespridd då med barnhämtning och djurparker och så vidare, har du liksom, du har ju varit med ett tag. Har du liksom skjutit på att börja foka på det som kommer på Borås Arena, eller har du tänkt mycket på det också? Ja, men det gör man väl. Vi har väl tänkt på
den här premiären att dra igång allsvenskan igen ganska länge, känns det som, inom laget. I och med att det blev lite snöpligt förra året. Så man vill upp på hästen direkt igen liksom. Så att det har varit en lång väntan, men nu äntligen så på måndag smäller det. Hur långt fram känner du att ni är då? För att det har ju varit en försäsong som har blandat och gett lite grann, får man väl vara ärlig med att säga. Men ett starkt fjolår i ryggen och någon form av stomme kvar, men en hel del nytt också. Vad känner du som är en del av laget och ser vart ni är någonstans? Nej, men vi har väl känt på försäsongen lite som vi kände förra året också. Att försäsongen inte varit superbra när det kommer till resultatmässigt. Liksom. Men vi har tagit kliv varje vecka tycker jag. Och särskilt nu de sista 2-3 veckorna sedan vi åkte ut kuppen så har vi tagit bra kliv. Både Häcken när vi spelade mot dem och nu senast mot Halmstad så visade vi att vi är ett bra lag. Liksom. Och vi har fått ihop det nu med de nya spelarna har kommit in i det bra nu och vet liksom hur vi vill spela. Och tycker att de sista 2-3 veckorna har sett riktigt bra ut. Du nämner lite nya spelare. Jag läste en intervju med Kasem i Fotbollskanalen häromdagen där han berömmer Terry Jegbe som har kommit in, ny defensiv lekkamrat för dig. Hur har du sett på hans första tid i Elfsborg? För vad man har hört ska det vara ett riktigt monster där bak som ni har fått in. Ja, men monster summerar väl han ganska bra kan man väl säga. Det är ju en jäkligt stor fotbollsspelare. Men också det här, han har fina fötter, du vet... Man tänker att han kanske inte borde ha så fina fötter när han är så himla stor. Men han har både det fysiska och det tekniska. Och alltså supersnabb. Och det enda han ska jobba lite med är väl liksom positionsspelet. Man ser att han kommer från ett lag som spelar med trebackslinje. Liksom. Så det är väl det enda som han har att slipa på. Annars, det finns inga gränser för honom. Han kommer kunna bli hur bra som helst. Förra året vid samma tid så pratade vi om Lagerbjälke mycket, om att han liksom kom tillbaka från en fin utlåning i Degerfors och att han liksom jättegärna, alltså han visade upp sig nästan för mycket på träningen och tvungen att hålla tillbaka. Är det lite samma känsla med Terry där, att man får liksom hålla honom tillbaka lite nästan? Nej, men jag tycker inte det ändå, för att han är så fin med bollen, så liksom han är nästan för lugn och sådär, att han sätter sig nästan själv i onödiga situationer för att han litar på sin förmåga så mycket liksom, och hittills har det funkat hur bra som helst, så att det ska bli, jag tror att många Elfsborg ser fram emot att få se honom nu i allsvenskan. På tal om Kasem då, som Freddy här nämnde precis, så det har ju kommit in Rami Kaib tillbaka nere i Borås nu och en med all respekt för Ahmed Kasem som vikarierande vänsterback när Niklas Hult väl saknas. Men på riktigt ändå konkurrens för dig nu. Vad gör det med Niklas Hult idag? Nej, men det gör väl ännu mer liksom att man vill utvecklas fortfarande. Även om jag fyllde 34 för ett tag sedan så tycker jag att jag känner mig... Ja, men, typ i min bästa form liksom, som jag någonsin har varit. Jag känner väl att jag fortfarande liksom, jag ser inget stopp på mig just nu. Så det är väl en oerhört fin känsla och skön känsla att ta med sig in i 2024. Men det är klart att det är, som du säger, det är jätteviktigt för laget. Alltså, innan hade du sagt det här för 10 år sedan till mig när man var mer, så här, tänkte mer egoistiskt, då hade man kanske inte velat ha någon konkurrens på sin position överhuvudtaget, men nu tycker jag bara det som gynnar Elfsborg liksom är bra för mig också, så att jag gillar att Ramia. Värnamo då i premiären, precis när vi ringde pratade vi lite om det, och jag är väl sådär, det går ju att tänka lite olika kring en premiär, antingen vill du ha ett så lätt på pappret motstånd som möjligt. Eller så ser man en risk i det, att fan, vi alla förväntar sig att vi ska vinna och så kommer ett Värnamo på besök som inte har någonting att förlora och sådär. Vad tänker du inför den matchen som sådan? Nej, Värnamo är ett bra lag, det visade de förra året. Det är ett oerhört spelskickligt lag, även om de har tappat både tränare och några viktiga spelare. Men de har varit bra på det där, på att fylla på med unga, duktiga spelare, så att jag tror att... Det kommer bli en oerhört tuff match. Alltså, så som alla allsvenska matcher är nu för tiden. Liksom, det finns inga dåliga lag i allsvenskan. Utan alla
alla som spelar i Allsvenskan är väldigt duktiga fotbollsspelare. Och Värnamo är ju, som de visade förra året, de är ju extremt duktiga när man ger dem mycket tid och sådär. Så att det kommer bli en oerhört tuff match. Det känns ju alltså som över hela Allsvenskan, men även nere hos er i Elfsborg, inte minst vad gäller kortsidan, så hände det ju någonting under fjolåret. Gör det någonting extra med premiärnerver och så vidare? Att nu vet man att det som en gång i tiden och din första vända i Elfsborg så var en halv ståplatsläktare, är idag någonting helt annat. Bidrar det på någonting att så här, det är lite extra fjärilar i magen? Det var bra på den första vändan också. Jag var i Elfsborg, tycker jag. Särskilt guldåret 2012 och det här. Då hade vi oerhört bra publikstöd då också. Men som du sa, förra året var ju något speciellt. Vi fick med oss hela staden liksom. Och det var väl tack vare det som gjorde att vi kunde vara med hela vägen och kriga om guldet liksom. Och jag tror egentligen bara att det här kommer motivera oss ännu mer till på måndag liksom, att vi nu är väl nästintill slutsåld på Elfsborgsläktarna, så att jag tror att det bara kommer motivera oss ännu mer. Avslutande fråga innan du ska få kolla vidare på Tigrarna eller vad de nu har på Borås djurpark, men det är ju fantasy-tiden, Niklas. Du är ju i liksom sjoket premiumbackar. Även om du är liksom strax under din kollega på andra sidan Johan och Bussanello och några till, är du liksom, går du i god för dig själv? Jag vet inte, Johan är nog bättre på det där. Han slår ju mycket fasta situationer, så där får man väl lite pluspoäng om man gör lite assist och sådana grejer, tänker jag. Jag vet inte alls, jag har ingen koll på mitt värde där överhuvudtaget, men det får inte vara för dig, tänker jag. Nej, okej. Okay. Men om du liksom måste välja bort dig och Johan Larsson, vilka två gubbar i Elfsborg ska man ha med i årets fantasylag från Elfsborg? Sitter man här med de sista detaljerna? Rolig fråga. Jag tänker någon som kommer överraska, någon som är billig. Jag tänker en sån som Broder Sinelli, Bestfort. Just det. Där har vi en riktigt, riktigt fin spelare som jag nästan kan garantera att han kommer få sitt genombrott i år. Stora ord, men ändå. Ja, jag vet. Jag kanske inte ska säga sådär. Jag blir så exalterad nu. Ja, men det, vet du vad? Det gillar jag. Ja. Det är hellre, alltså så här, vi har ju haft med just Johan då, några gånger, och han var med oss på uppdragsträffen och sådär. Han är lite trött på oss liksom på andra sidan media och sådär. Så att jag gillar att du ändå kör på lite. Ja, men jag vill inte lägga för mycket tyngd på hans axlar, men jag vet att han klarar av det också. Han har väntat på det här nu, så att jag hoppas verkligen i år att det kommer smälla ordentligt. Liksom. Ja, det känns som en bra spaning. Vi får tror väl du se. Om Baidu då? Han sitter jag hårt på i laget. Ja, men han känns också dyr, eller? Ja, ganska dyr. 8,0. Jag tänker det. Han kommer ju göra sina poäng 100%. Men om han är alldeles för dyr, så då hade jag hellre skickat någon sån här överraskning istället. Mm. Ja. Det är det bitet där. Det är en sån som Rapp också. Det har vi också, Gottfried Rapp. Liksom. Det är också en sån. Kommer han in och får starta ordentligt liksom, så kommer han också göra sina poäng. Mm. Härligt, lite spaningar från Niklas Hult direkt från Borås djurpark. Det piggar ändå upp på något sätt när Allsvenskan drar igång. Ja, men det är verkligen, så är det ju verkligen. Ja. Äntligen. Härligt. Stort lycka till mot Värnamo och även under hela säsongen, och tack för att vi fick ringa till dig. Ja, det var så lite så. Tack så hemskt. Ta hand om dig. Hejdå. Det är bra. Hejdå. Totosvenskan görs tillsammans med våra vänner på Telia, va? I år fyller ju Allsvenskan 100 bast, och det ska vi fira tillsammans med Telia. Telia är ju det bästa sättet att samla allt ifrån Allsvenskan, Superettan, men också Serie A, La Liga och Champions League. Allt detta till ett paketpris på 399 i månaden, Freddy. Och dessutom ingen bindningstid, vilket jag vet att många värdesätter. Och det är ju en av edgerna med just Telia. Ja, det är bara att gå in och signa upp helt enkelt och njuta av den allsvenska säsongen där. Ja, så är det sannoliken. Det var lite fokus på Elfsborg det. Jag tänker att vi ska rikta lite mer blickar mot Bayern Kalmar, va, Jonte? Mm. Det är trots lite sömn kvar i ögonen på dig, så vill jag ändå veta vad känslan är inför söndag som det är. Jag
håll i er, är faktiskt ganska optimistisk. Oj! Ja. Oj, vad fan har hänt? Ja, fredagen gör någonting med ont. Ja. Nej, men så här, det är ju Tele 2 och jag tror inte vi kommer vinna, men ett kryss. Det är optimistiskt. Sjukt positivt. Kan bli en poäng. Det är ett väldigt bra läge att slå Bayern på Tele 2. All press ligger på dem, vi har ingen press på oss överhuvudtaget, alltså med tanke på hur deras försäsong har sett ut och att det kanske har liksom kärvat lite. Och det är fullsatt Kim Hellbergs första match. Jag såg det framför mig när vi fick lotten att det kunde bli lite som när vi mötte Malmö i premiären förra året. Rysens första match och någon form av urladdning. Nu tror jag det är inte riktigt det samma harmoni i Bayern som det var i Malmö förra året. Så jag skulle säga, det är det bästa läget att slå Bayern på Tele 2 på flera år. Ja, och alltså det håller jag väl med om. Att med tanke på hur ändå Bayern har sett ut, det har hackat, det är lite irritation, lite frågetecken kring en del positioner, inte minst det defensiva vad gäller Hammarby. Samtidigt som på något sätt en del av mig känner ju också att så här, jo, men bara därför går de väl ur och får just den där urladdningen då. Ja. Men som du säger så, alltså Kalmar som ändå, ja, men också lite upp och ner under försäsongen och kuppen, men som du är inne på att det är liksom, Tele 2 har vi lärt oss, både om det, oavsett om det är Djurgården eller Hammarby som är hemmalag, så har det varit en tuff arena för typ alla. Ja. Men vad förväntar du, eller vad tror du att Jensen och gänget går in med för matchbild så att säga, eller matchplan, hur mycket kommer man ha beaktning i att det är fullsatt, det är Hammarbys premiär, men det är ett Hammarby som kanske inte är i full harmoni? Jag tror att man kommer försöka attackera ganska så direkt. Man går för strupen. Ja, exakt. Ja. Just för att få dem lite i rubbning. Mm. Får dem kanske tappa konceptet lite grann av det de tänker sig att de ska göra. Och skulle man få in ett tidigt ledningsmål till exempel, då kommer det ju bli, tror jag i alla fall, ganska kärvt och lite grinigt för Hammarbys del. Kanske även sprids upp på läktaren också. Så att det är väl min förhoppning och det jag tror att man kommer göra. Att det kommer liksom inte vara att man sjunker tillbaka och låter och ge Bayern initiativet, utan gå för det. Smäll på och liksom verkligen visa att vi är inte här för att liksom bara vara statister. Så det är min förhoppning. Hur tror du, för att säga, jag menar, det är ju ändå ett, alltså vi har lärt oss fotbollen Kim Hellberg vill spela, och även Hammarby, alltså med eller utan Kim Hellberg, vill spela, och inte minst på hemmaplan, att Bayern kommer ju såklart ha ambitioner att det här ska vara vårat match att föra, så att säga. Samtidigt som vi också har lärt känna Kalmar de senaste åren, att det är också ett lag väldigt liksom principfast, väldigt lojalt mot sin spelidé, oaktat vilka som står på andra sidan. Liksom tror att man kan tampas med Bayern om att ändå föra något form av spel, eller tror du ändå att man kommer få rucka lite på det man ändå vill göra i grund och botten? Jag tror att man absolut kommer att kunna möta Bayern i det ställningskriget liksom, om att föra matchen. Alltså vi är ju längre fram på ett sätt, även om Hammarby har ett, alltså på pappret, starkare lag. Det ska vi inte, det är inget snack om den saken. Alltså, truppvärdet är ju väsenskilt mellan oss och Hammarby. Så att, och det är deras hemmaplan och vi vet vad de kan prestera där. Men samtidigt, vi har ju implementerat den här spelidén egentligen det fjärde året nu. Första två åren med Rydström och sen så tog Jensen över. Så vi är ju betydligt längre fram i det sättet att spela. Så jag tror absolut att vi borde kunna ha en god chans att åtminstone alltså möta dem och ge dem en match i just ställningskriget om att föra matchen. Mm. Bollinnehav och liksom att äga matchbilden, det tror jag absolut. Men det kommer säkert svänga. Alltså det går periodvis. Och det brukar ju vara så när det är två lag som har ambitionen av att föra en match, att det svänger lite fram och tillbaka. Framförallt när det är en sån jämn serie som Allsvenskan. Men hur tror du, om vi ponerar att det blir en matchbild, kanske beroende på resultat, säg att ni gör 0-1 tidigt, eller bara att Bayern kanske lyckas bli, eller vara skickligare än er att på något sätt ändå föra majoriteten av spelet, för att det är ju någonting ni kanske inte är så vana vid. Alltså jag har ju våran match i färsminne när AIK kom på besök, och vi vet att Kalmar kan föra en matchbild, men om det blir ett mer kontringsinriktat Kalmar FF,
Men hur behärskar ni det med de spelartyper ni har, tror du? Det tror jag vi behärskar ganska så bra. Alltså det spelet såg vi lite stundtals förra året också. Alltså Häcken borta var väl en sån match där vi kanske inte var spelförande. Men vi har en jävligt bra match för att vi är direkta och ganska kliniska i det vi gör på offensiv planhalva. Även Elfsborg borta var väl också en sån match där vi kanske inte förde matchen på samma sätt som vi brukar göra, men ändå lyckas vinna. Så att jag tror att vi har goda möjligheter om matchbilden skulle bli åt det hållet också, men jag tror inte att det är det som är ambitionen i alla fall. Och det är väl ett problem, alltså om du går in med en ambition att det här matchplanen ska vi ha, vi ska äga matchen, vi ska ha bollen och liksom vi ska kontrollera vårt eget öde, då blir det ju svårare ifall man inte lyckas med det och sen ställa om, då får man ju gå in och tweaka på saker och ting i exempelvis halvtid. Men om vi liksom blickar lite längre fram då, nu är det mycket fokus på Bayern borta såklart liksom, men vad har vi för förväntningar på Kalmar i år? Jag har ju ett Kalmar som jag har tippat topp 5 i år till exempel, och många därtill har liksom Kalmar över egentligen topp 7 och uppåt liksom. Så att vad har vi för förväntningar på det här Kalmar som går in i den här säsongen? Nej, men så här, jag tycker väl att det är en rimligt någonstans 5-6-7 där. Slutplaceringen, jag har oss på sjätte plats just nu. En placering för Gnaget. Det är sagt. Jag håller med. Alltså, vi möttes nyligen, jag utgår från det. Man inte liksom... Krysset där nere. Ja, krysset där nere. Vi spelade i 90 minuter. Men, just det. Ja. Nej, men alltså, det är väl den förväntansbilden. En övre halvan placering i alla fall på land som godkänt. Men ska man upp på väl godkänt så är det väl någonstans runt 6-5 man bör hamna, skulle jag säga. Jag tycker det är så svårt att ranka lagen. Alltså, framförallt typ 4-11. Där kan det verkligen svänga... gå lite hur som helst, det är min känsla. Ja, och det ser man också på våra tabelltips som kommer komma ut under morgondagen. Liksom, att det är extremt svårtippat just det segmentet som du är inne på där, Jonte. Men sen också med Kalmar, liksom, om man ändå når de här målen i år, att man kommer någonstans topp 6, så är det också mycket som pekar på att det är Henrik Jensens sista säsong i Kalmar. I alla fall min känsla att han är liksom ämnad för någonting större, kanske någonting utanför Sverige till och med. Hur är känslan kring det? Det är väl fullt rimligt, skulle jag säga. Alltså, skulle vi ta en topp 6 placering eller en topp 5 ännu högre, så då lär väl han få erbjudanden i alla fall. Sen får vi se vad han väljer att göra, men han är ganska ung och det här är hans första huvudtränaruppdrag. Han kanske vill ge det ett år till och skapa mer erfarenhet och se om vi faktiskt kan utmana lite på riktigt, även liksom topp 4. Men det är väl inte helt orimligt att han skulle få en förfrågan och kanske försvinna. Men vi är alltså nu ganska trygg med det ändå, för det känns som i rekryteringen av Henrik Jensen efter Henrik Rydström, nu har vi gjort den. Och det är samma människor som i så fall skulle ersätta Jensen till potentiellt då 2025. Och då, vad sa du? Nanne Bergstrand. Nanne tillbaka. Come back. Kan klubben. Kan klubben. Ja, det ska inte underskattas. Hur gammal är Nanne nu? Han är gammal. Jag tror det blir det han då litar du inte på rekryteringsprocessen. Nej, det känner jag. Det var bara 67. Det var faktiskt 75 plus jag, liksom, 67. Ung och fräsch. Nej, men så att... Jag tror att vi kommer lösa det på ett bra sätt. Sen så, alltså, det kommer ju vara det är ingen garanti på något sätt bara för jag har lyckats med två tränarrekryteringar. Men det känns ändå som att vi har en så pass stabil sportslig ledning att det kommer vi lösa, för de inser också sina egna begränsningar. Det tycker jag är ganska viktigt. För det har man ju sett både i Kalmar tidigare, men också i andra klubbar och föreningar, att när den sportsliga ledningen, typ en sportchef eller en klubbchef, inte vet sina egna begränsningar, då går det oftast rätt mycket åt helvete ganska fort. Det är ju väldigt mycket ny svensk fotboll nu, tycker jag, det här att ha den inställning som du har till tränarkriteringar. Vi liksom, i grunden är vi så stabila som organisation. Det är liksom det man pratar om ofta, så att det är ingen fara. Tala alltså, för dig själv. Ja, men alltså de lagen som liksom vill vara positiva. Det är det man säger då. Att liksom, det är utbytbart det här som pågår. Det är liksom, Kalmar är ett jättebra exempel på det. Sirius till viss del. Men vi har ju svajat mycket mer på slutet. Men man måste ju det också. Som framförallt då en, alltså,
en svensk klubb eller förening överhuvudtaget. Mm. Men framförallt då om man kommer från någon form av mellanskikt. Så är det så att gör din tränare en bra, två bra säsonger, då försvinner de. Mm. Det får man beredda för. Man måste räkna med det. Ja, liksom. Alltså, du kan inte tro att du ska ha, alltså, som vi hade när vi hade på 00-talet, Nanne Bergstrand i 10 år. Nej. Om man inte alltså, är med, då har man en jävla rektor i ett läge. Ja. Ja, nej, men nu, alltså, som också är bra. Ja. Det kommer femma hela tiden. Men det är nog ingen som ser honom liksom, glida in på Carl Berg eller något. Nej, det hade Rodda Gnaget. Han är Pelle Olsson som tog diffen lite grann. Inte helt lyckligt. Det var tider det. Tillbaka dit. Fan, jag är du... skitglad här nu för föreståndssvenskan och alltihopa. Så droppar du Pelle Olsson här. Ska du ha in Mjällby-rektorn där? Efter Kim och Tolle. Alltså Djurgården 9 efter halva året. Och kanske Torstensson rings upp. Mm. Ta med sig Bergström. Nej, men han är ju bara tjänsteledare för sitt liksom, idrottslärarjobb. Så han ska ju liksom in där då. Ja, sant. Han kan ju liksom lämna Mjällby. Jag måste veckopendla till Stockholm. Exakt, med helgpendla. Jag sitter nere i... Listerland. Någon stökig jobbar. Klass 9B i Sölvesborgs skola så att de måste tillbaka, styra upp grejerna. Får liksom inte lämna Sölvesborg. Nej, förlåt, exakt. vi tappar tråden. Det är långfredag, så det tappar dem på. Tappar på tråden bara. Så, nej, men jag är ganska bekväm med det, var vi befinner oss just nu. För att Men liksom. Truppmässigt då, är det, finns det några frågetecken sådär inför söndag eller vad? Ja, det är väl lite sådär, alltså, vi träningsspelade ju i helgen och fick ju köra med väldigt mycket U19 för att vi hade ganska mycket småskador. Simon Skrabb käkar väl någon form av smärtstillande just nu, så det är väl en frågetecken. Ändrar ju fantasyn eller? Nej, han har varit inne, men han är ute numera. Jag har en Kalmar-gubbe, men han är längst ut på min kvist. Wille Nilsson, vem är det? Ja, han har ju en ryggskada. Ja, så okay. Att, han är 4,0 eller? Ja, exakt. Ja. Pengarna tog slut. Jag är ändå Samuel Brolin i mitt lag. Ja, du ser. Men vad är det liksom så här... Ljumsken, tror jag. Ja, okej. Men en premiär ska det ju ganska mycket till för att man ska bomma, så att säga. Så att du känns inte så orolig. Nej, jag tror att vi kommer nog mönstra hyfsat ordinarie 11. Det är väl liksom, så Kalle är väl inte redo. Nya vänsterbacken Alex från Australien, nu kommer jag inte ihåg men uttalar hans efternamn. Men han är väl också redo. Han får vara redo, tänkte, för vi har ingen annan vänsterback. Så att det... Han kastas in direkt, eller? Ja, det tror jag. Ja. Det tror jag. Spännande. Har du nåtts av några former av rapporter i träning och sådär? Vad är det för typ av ytterback? Jag tyckte att han såg fin ut mot Öster och han verkar vara liksom lite utav det vi fick i Olafsen. Alltså, bra inläggsfot och löpstark. Men jag måste... För den kom ju lite som blixt från klar himmel. Jag hade aldrig hört om honom när vi värvade honom, så att jag måste nog se honom lite mer för att kunna bilda min uppfattning. Är det några andra, för det var ju någonting, det är någonting vi har diskuterat länge nu, ytterbackspositionerna där det har varit lite oklart och så. Är det några andra positioner som känns up for grabs eller lite sådär, ja, vi får väl se vad det blir, så att säga. Simon Skrabb, frågetecken, kommer han spela nia eller hur liksom? Mm. Det är väl liksom Dinos, hans fysiska form som blir avgörande på vad Simon Skrabb handlar då. I och med att det skrevs ju som ett monster av just Simon Skrabb på uttagsträffen. Precis. Och han har ju varit fått väldigt mycket beröm efter den tiden han har varit i föreningen. Så det ska bli intressant att se. Jag har bara sett liksom korta inhopp. Har väl inte liksom blivit så övertygad. Men han behöver väl... Alltså, han spelade väl sin sista tävlingsmatch typ i april, maj, något sånt, i Norge. Och Blåvitt valde att tacka nej för att hans fysiska form inte var tillräckligt bra för att gå in och spela direkt i somras. Så jag gissar på att han har ganska lång, eller har haft ganska lång startsträcka för att komma i någon form av matchform. Men det är ju det som blir då nyckeln. Ifall han är 100 och kan spela, då kommer vi Skrabb hamna i en nummer 10-roll. Där han är som allra, allra bäst. Men inte så blir det väl Skrabb som nia då. Och sen så får vi se lite vad som händer på nummer 10-rollen. Och så Trenskov till höger. Trenskov till höger. Jensen till vänster? Eller? Ja, han har varit lite...
Kan bli Jonathan Ring faktiskt. Okej. Okay. Nog... Just det, han har ju nästan glömt bort. Det är tredje gången han är tillbaka i Kalmar. Vad är för förväntningar den här gången då? Jag tror att det kan vara ganska bra värvning. Vi har en ganska tydlig truppstrategi där vi ska ha liksom ett första namn. Men vi ska liksom inte ha typ två etablerade spelare på en och samma position för att då blir det svårt för unga spelare att ta sig in i truppen. Mm. Så att, och där uppe har vi ju lite yngre folk, alltså Kevin Jensen och Trenskov. Så det är väl bra att Jonathan Ring, man plockar in honom. Jag har alltid gillat honom. Jag tycker alltid han har presterat bra när han har spelat i Kalmar. Alltså förra gången innan han stack till Sydkorea så var en av våra absolut bästa spelare. Jag har alltid gillat honom. Jag tycker han är en irrationell spelare som kan göra lite oväntade saker som är svårt för motståndarna att läsa. Sen han har blivit äldre. Jag vet inte riktigt hur hans fysiska status är, men jag har ganska goda förväntningar på honom. Jag tycker det kan nog vara en smart värvning. Och apropå status, så vi surrade lite med Henrik Jensen inför förra säsongen, pratade vi mycket om liksom Kevin Jensen. Har inte riktigt fått det liksom att flyga ännu i Kalmar. Är det någonstans liksom hans sista chans i Kalmar den här säsongen, och sen är det någonstans dags att liksom kika på en annan väg för hans karriär? Ja, det är väl. Alltså, han har ju haft väldigt mycket skadebekymmer, men det blir väl lite så oundvikligt. Jag tror att hans kontrakt går ut efter säsongen också. Jag är inte säker på det, men jag tror att det går ut efter säsongen. Så att det är väl liksom make it or break it. Och då flyger han ju säkert och så går han som bossman sen. Så. Just det. Mjällby. Nej, men han har faktiskt sett fin ut på säsongen, tycker jag. Eller så här, han har tagit ganska stora kliv från förra året. Så att det ska bli, jag hoppas han får hålla sig frisk och jag hoppas han får en ordentlig chans att göra sig rättvis. För det var, råämnet finns ju där, potentialen för har ju funnits där. Det var ju en jävla dragkamp som vi lyckades vinna, vilket var ganska underbart. Ja, det ryktades ju om många, Stockholmsklubbar, jag tror att både AIK och Djurgården och kanske eventuellt Bayern också pratades om. Precis, och så att det vore ju kul om man faktiskt får en ordentlig chans och inte stoppas av skador. Mm. Supportermässigt då, nu bor ju du här, så att Stockholmsmatcherna borta så att säga blir ju speciella på det sättet för dig, men mycket folk väntas komma. Jag tror att det är strax över 800 biljetter sålda till sex bussar rullar från Kalmar. Så att kanske uppåt 900 000. Det får man väl ändå säga är bra. Det är ju svinbra. Alltså det är en ganska lång resa liksom. Det är ju det är avgång 06.00 från Kalmar. I och med att det är tidig matchstart också. Så hur fan ska du hinna ta i kapp på dina polare som åker från Kalmar? Alltså, jag vet inte. För att tidigare när det har varit lite senare avsparkstider uppe i Stockholm så har det ju varit gynnsamt. För då har man ju fått några timmar på pubben innan. Men nu kommer ju bussarna typ vilva när de öppnar. Ja. Så att, jag tänker så här att... Du får ju börja 06.00 också. Ja, du får ju simulera, du får sitta på det. Det finns en bussimulator. Spel säkert där du kan köra bussen. Det finns en YouTube säkert. Hoppa ner på någon SL-buss och åka runt. Ja, det är riktigt känslan. Hoppa på fyran och så åker du ett par vänder fram och tillbaka. Så simulerar du hela bussresan. Så håller du samma takt som gubbarna där, så kommer du vara i lika fin form som dem när de kommer fram. Jag vet inte om jag vill vara i lika fin form som dem när de kommer fram. Men det ska bli jävligt kul och det ska bli fint väder och... abonnerat en hel pub, så att det kommer bli en riktigt trevlig dag, och sen får vi hoppas att vi kanske kan knipa en poäng också. 1-1 blir det, kan jag avslöja, för de som inte kommer se matchen. Okay. Jajamän. Så där har vi det sagt. Kan man ju gå in på ATG.se och lägga ett litet bett på det, och vi går in 2024 här tillsammans med våra vänner på ATG, störst inom sportsbetting i Sverige, och idag släppte vi ju sista lagavsnittet. Vi har alltså gått igenom lag för lag inför den allsvenska premiären, och med varje lag har vi också haft ett långtidsspel. Agge, jag har valt ut två spel här. Alltså. Ett spel som jag tror att du kommer tycka är intressant. Det är att AIK slutar topp 4 och pittas ju minst 11 mål till 3 gånger pengarna. Vem har plockat ut den? Svanemar. Okay. Du ryggar inte den här. Jo, för fan. Det är klart jag gör. Sen har vi en annan också kopplad till AIK. Det är att IFK Göteborg kommer före AIK i den allsvenska tabellen till 2,4 gånger pengarna. Den vet jag vem som har valt ut. Ja, det är lite olika vägar då, helt enkelt. Exakt. Och ni har alla våra långtidsspel på atg.se/tutto. Och sen har vi också
Big Nine-andelar till den här helgen. Både lördag och söndag. Ja, lite speciellt den här helgen. Exakt. Lite påskmys hos ATG att vi har Big Nine öppet. Så att gå in och köp på lite andelar och kika på långtidsspelen. Jag vill också pusha för trippen som ju är tillbaka nu på riktigt då, som vi kommer ju rulla på varenda helg nu när Allsvenskan drar igång. Helgens trippel som har knåpats ihop här i Toto-svenskan-lägret är Djurgården rak, bortom mot IFK Göteborg. AIK ska tydligen slå VSK hemma, det var en glad överraskning. Mm. Och sen så ska det bli över 2,5 mål i morgondagens premiär då mellan Peking och Malmö. Runt 6.30. Ganska trevligt odds tycker jag ändå. Men man måste vara över 18 år för att rygga samtliga av de här spelen. Och har man problem med spel så ska man gå in på stödlinjen.se. Exakt. Tack så mycket ATG. Stort tack till ATG. Vi ska snart ringa upp Gustav Norlin som är lite sen. Oh. Något form av möte. Kanske det var det handlar om. Taktisk genomgång eller någonting. Vi får försöka fiska helt kanske enkelt. Kanske lite stökigt nere i Göteborg. Det har ju varit stökigt i vecka för dem ändå. Lite skada på Pontus Dahlberg. Och... Ja, men så är det. Det finns mycket att ta med Gustav när vi väl kan ringa honom. Men jag tänker vi kan väl börja med Djurgårdsperspektivet på det hela då, Fredde. Du laddar upp helgen. Åker ner tidigt? Ja, åker ner runt 09 på söndag redan ner till Göteborg så... Det blir lite kall dryck. Sen till min stora förtret ska vi tydligen byta till någon typ av buss i Laxå för att det är någon typ av banarbete. Så vi ska alltså åka buss i 4 timmar. Det var jag hur är du beredd på. Ja, hur har du gått med på det här? Nej, jag vet inte. Det är mest oroligt liksom, om det finns bistro på bussarna. Det lär ju inte finnas. Förmodligen inte. Nej, hur löser man det då? Då får man vara lite kreativ. Bistro på bussarna. Också väldigt. Men det är ska väl ändå ha bistro på tåget. Fred har aldrig åkt buss. Nej, det jag menar. Väldigt inkaraktär. Fred inte vet. Nej. Fan, finns det bistro på bussen? Har de här röda laxätena? Det är även. Så det var ju besviken såklart. Ja. Jag tyckte att det såg framför mig liksom en väldigt smidig tågresa som det annars brukar vara ner till Göteborg när man väl tar tåget. Så nu ska vi åka buss i 4 timmar från Laxå. Det blir en ny upplevelse. Men det ska bli kul. Vi vet att det kommer vara god stämning på den där bussen ner till Göteborg. För det kommer nog inte vara helt tomt på Djurgården som ska ner och redan ladda upp dagen innan. Nej, så det blir någon form av 2 dagars för er. Ja, det ser ut som det. Så vi ser vilket skick man kommer hem i på måndag kväll. Om det är med 3 pinnar, kryss eller förlust. Men någon typ av bakfylla kommer ändå infinna sig, har jag en känsla av. Jonte låter som tar krysset på förhand. Jag gissar att du inte gör det, eller? Nej. Det måste nästan vara 3 pinnar för Djurgården. För vi har ju en ganska tufft spelschema i början. Sen har vi Häcken hemma. Gnaget Sirius borta, också där Sirius, med, exakt. Sirius som jag såg hur det gick förra året på Stockholmsarenan. Körde de över oss. Så att, det är nästan ett, och framförallt också med Malmös stora favoritskap så är det inte direkt läge att börja tappa poäng tidigt in på säsongen. Och känns ju otroligt positivt med känslan liksom att så här, Svenska Cupen och allt som skedde där. Otrolig stabilitet. Sen är det lite frågetecken på Dennis Hymmet. Joggade av träningen idag. Har varit lite, men, någon typ av skadekänning på honom. Och det är just nya rollen i Djurgården. Kanske inte liksom är jättemycket backupper på. Jag har svårt att se att vi eventuellt ska starta med en Musa Gurbanli. Som inte fått jättemycket förtroende här under varken försäsongen eller i Svenska Cupen. Och när man har fått spela så har det ju liksom inte gnistrat om honom så att säga. Så att det ska bero lite på det här om Hymmet är borta. Det är klart att det kommer... Vem fan ska spela annars då? Om det inte är Gurbanli. Ja, vi har ju haft Lukas Bergvall har ju spelat falsk nia lite förra året. Sen jag vet inte om man ska plocka in Gulliksen som nia om då man inte anser att Hymmet eller Musa Gurbanli håller måttet för eventuell start. För på mittfältet har vi ju backup så att vi skulle mycket väl kunna sätta upp Lukas Bergvall som nia. Men det är klart att det är en enorm förlust, framförallt liksom hur nyttig Hymmet har varit för Djurgården under Svenska Cupen har ju verkligen visat framfötterna. Så att det är ett avbräck, inte utan dess lika, men ett stort avbräck om man inte skulle komma till start på måndag. Men känns väl lite kanske som liknande med Simon Skrabb. Att så här, det finns en minikänning, man är försiktig. Det är en allsvensk premiär, det ska jävligt mycket till för att man ska bomma det. Ja, och sen han körde ju på nästan hela träningen och plockade av honom på slutet. Och säkert som ni är inne på en försiktighetsåtgärd för att ha honom hel på måndag. För vi har ändå två dagar kvar innan matchen är på måndag såklart. Så att, ändå lite varningsflagg där. Men jag hoppas och tror att han startar. Och sen så har vi även Lukas Bergvall åkte ju på en...
en liten smäll på U21-samlingen där, men det ska tydligen inte vara några problem. Han sa det, om man vill vara orolig får man vara det, men med mig är det bra. Så okay. Att, det är ju ändå positiva tecken från honom. Ja. För det hade inte varit jätteroligt att gå in i en allsvensk premiär utan honom med den formen han har visat under Svenska Cupen. Musa Gurbani gjorde ju mål för Azerbaijan. Är det så? Mm. Okej. Okay. Väldigt likt sina två mål mot Degerfors. Ja. Tappins. Exakt. Nu börjar Mosa-tåget. Har du... Ja, jag har ju jag har ett ben kvar i Mosa-båten och det är nog väldigt ensam. Låt mig vara väldigt tydlig. Du har en lilltå kvar. Du har en lilltå. Ett ben kvar i Mosa-båten. Och inte så mycket mer än så. Så det är klart att förutsättningarna finns ju nu för om hymmet är borta då, att Mosa går in som nia och stänker in två baller borta mot Göteborg och skapar en konkurrens på den här nya rollen. Många, det kommer vara ett återkommande tema under hans, men i och med att det är att fantasy dels är med oss i Totosvenskan, men också att det är många som spelare som sådant. Många som sitter och kliar sig lite nu i huvudet. Hymmet ändå vald av många. Ja, ganska bra pris på honom också. Det är väl 8,5 va? 8 tror jag till och med faktiskt. 8,5 är rätt. Ja, men då är det 8,5 om du är så säker på det. Du går in på datorn och kollar här. Ja. Så att det kanske är lite rokader i folks fantasylag. Men, nej, men som jag är inne på, det, utöver det så är det ju en väldigt liksom, intakt och hel trupp. Det skulle nog inte vara 8,5. Mycket. 8,5. 8,5, ja, jag sa ju det. Om du är säker på det så går vi på det. Ja. Kollade du ändå upp det en gång till. Ja. Nej, men om vi kollar liksom startelvan mot AIK så ska det inte vara några större förändringar och också elvan vi ställde upp med mot Göteborg hemma när vi går och vinner med 3-0. Så att det är klart att favoritskapet ligger på Djurgården med all rätt. Så att, men vad gör det med det då? Att, så här, ja, men, för att jag såklart att Djurgården liksom är ganska ja, men klar favorit, men det är ju ändå, alltså, det är en premiär, det är en stor match, ett fullsatt Gamla Ullevi. Och det har ju varit ganska olika typer av matcher när Djurgården och Göteborg har mötts beroende på vilket lag som har spelat hemma. Alltså ni möttes nyligen i cupen. Jag minns tydligt att jag pratat om det i tidigare avsnitt också. Sensommarmatchen tror jag att det var. Mellan Blåvitt och Djurgården och Blåvitt. Det blir väl bara med 2-1 till slut. Men där Göteborg gör en riktigt bra match och Djurgården är riktigt bleka. Var liksom, hur mycket har du med det då? Att av historien så på något sätt brukar ni vinna ganska bekvämt hemma. Men ha ändå lite tuffare på Gamla Ullevi. Ja, det går lite in i den här liksom derbykänslan att det spelar egentligen ingen riktig roll liksom formen på laget egentligen, utan det är liksom, spelarna går ju upp liksom på 120% i den här typen av matcher. Och kollar vi på pappret liksom, det är ju inget dåligt IFK Göteborg. Jag tycker att de står upp väldigt bra mot oss i Svenska Cupen-gruppspelet också, så att det är ingen match vi bara liksom går ner och städar av så enkelt. Men jag tror att så här, når vi vår absoluta topp, Så är det 3 pinnar som ska med hem. Men absolut, vi ska ha full respekt för IFK Göteborg. Och så här, många har ju liksom, om man pratar om IFK Göteborg den här säsongen, är det ju många som har dem liksom under 9-10 plats. Men vi, det är absolut inget lag vi ska gå in och liksom underskatta så på måndag. För att vi vet att så här, når de en bra nivå. Sen så har det varit stökigt liksom med Pontus Dahlberg som åker på en allvarlig skada nu för några dagar sedan bara. Så att det är klart att det skapar liksom inte en panik i IFK Göteborg. Men det är klart att det är en stor förändring att få in en ny keeper. Och det är en sårbar position att liksom komma med en sån typ av förändring inför den allsvenska starten. Och det hoppas jag är någonting vi kan nyttja. Att det kanske inte är en målvakt de har spelat jättemycket med under försäsongen. Freddy, Djurgården, påsk, Göteborg. Ja, ah, det finns lilla gamla påskhälsningar. Ja, just det. Vakna Kalle till liv där nere. Vad var det? 2016? 13 var väl. Nej, tidigare än så väl. Är det så? Eller? 2011. Klart det är historia vi pratar om, gubbar. Var inte det den här 4-0 matchen? Det är det Göteborg har. Det är länge sedan, 2007 kanske. Lagt sig bakom sig. Vi får väl se om det. Nu har vi med oss inte bara Gustav Norlin, vilket kanske är den personen jag sitter fram emot mest, men också Jocke Hanäs. Ja, men jag ska bara lämna över. Jag är Kalle här idag. Ja, okej. Okay. Vi lämnar över till Gustav direkt här. Ja, det gör vi. Hej Gustav Norlin, välkommen tillbaka till Totosvenskan. Ja, hej på er. Tack så jättemycket. Hur är läget med dig? Jo, men det är bra. Blev precis klara med ett litet möte om fysisk data här. Så jag... Okej. Så jag har lite mos i huvudet, men vi får se hur jag presterar här också. Inte taktiska detaljer om Djurgården alltså? Nej, eller det gnuggar vi väl på hela veckan genomgående. Så
kanske var en liten frisk fläkt ändå att få höra att man springer för lite. Så. Var det så? Annars, om jag bara skulle gissa sådär, vem i IFK Göteborg springer mest, då hade Gustav Norlin varit ganska nära till hands för mig. Ja, jag vet. Alltså, det var inte exakt det jag gick igenom nu, men jag hoppas väl att jag är med och nosar på platserna där uppe. Men man vinner inte matcher genom att bara springa, man vinner genom att göra mål också. Så. Det finns lite andra grejer att slippa på. Så är det sannoliken. Hör du, hur är pulsen och så inför måndag? Har du liksom hunnit börja få lite premiärnerver eller är det för långt kvar? Alltså lite både och. Vi har fått höra hela, eller vi egentligen vetat om ända sedan schema släpptes att den här kommer bli utsåld den här matchen nästan direkt. Och det blir den ju. Och då pirrar det till lite extra att få kliva ut inför vad blir det, 18:05 på Gamla Ullevi med en nylagd fin matta också mot Djurgården hemma. Så det är inte fy skam i premiären, så det är klart. Man har känt lite, men det pirret är bara positivt skulle jag vilja säga. Vi är enormt taggade här på KG, så det ska bli kul på måndag. Hur är liksom den sportsliga känslan? För det har varit en försäsong, ett kuppspel som har väl innehållit båda delarna så att säga. Det var ett genrep mot Sarpsborg som kanske inte riktigt var det man önskade så. Hur redo tycker du att ni är sportsligt? Nej, men vi är så redo vi kan bli. Vi bygger ett litet nytt sätt att spela fotboll på här nu och har gjort det under försäsongen. Och då, det är klart, Rom byggdes inte på en dag heller, så det tar ett tag innan det sitter helt och hållet. Men jag håller med att resultaten har väl pendlat lite, men jag tycker prestationerna framförallt med boll har blivit mycket bättre om vi jämför med tidigare. Och det är väl det vi har fokuserat på mest under försäsongen, så vi är absolut på väg åt rätt håll och det här är, liksom, det är ju ett bra steg på vägen och en jävla rolig premiär att liksom se vart vi ligger till nu när Allsvenskan drar igång. Hur mycket, eller vad har varit de största liksom skillnaderna för dig? För som du är inne på, det är ett IFK Göteborg som har varit ganska öppna med att vi den här säsongen från start, Jens är med från start, vi ska börja bygga någonting långsiktigt. Utifrån din roll i det offensiva så att säga, vad har varit de stora liksom puckarna ni har jobbat på i ert eget spel? Nej, men som jag sa innan där, om vi tar laget i sin helhet så vill vi vara ett lag som är bättre på att ta hand om bollen utan att liksom tappa våran identitet. Blåvitt har alltid varit ett lag som är duktig i försvarsspelet och när man vinner bollen ska bollen framåt och den identiteten vill vi inte släppa, men vi vill kunna bli bättre på att värdera när vi ska gå och när vi ska hålla i bollen, och vi vill bli bättre på att hålla i bollen. Så det är ju där vi är. Och sen, ja, du kanske frågar rent individuellt vad exakt. Vad har du liksom, vad känner du att du kanske har jobbat på mest eller behöver jobba på mest utifrån de vridningarna ni vill göra med Jens? Ja, det är väl att nu har jag ju spelat nia det senaste och det är väl där jag har tänkt att konkurrera den här säsongen. Så det jag har fått jobba på mest är att inte bli för ivrig. Mitt tålamod är bedrövligt både på och för planen, så jag blir lite för sugen på att delta i mellanåt istället för att tala lite piano och hålla mig på sista linjen och använda min spets i djupled istället för att man är och kanske visa för mycket fot när man har någon 2 meters 100 kilos jobbe i ryggen. Det är inte riktigt min spetsegenskap att hålla bort en sån jobbe. Så. Det är väl tålamodet som jag har jobbat på mest nu med hjälp. Mycket hjälp av coaches och Mackan som finns med i ledarstaben också. Ja, exakt. Det leder oss bra in på en brygga över till Marcus Berg som finns med som någon form av spelarutvecklare, va? Mer så individuell kanske coachning. Och med tanke på vart han spelade på banan och det du är inne på själv, vart du främst kanske konkurrerar. Vad har ni, utan att avslöja för mycket, pratat om och han har gett för tips? Ja, nej, det är ingen dålig jobb att ha. Nej, det får man säga. Prata anfallsspel. Nej, men Mackan, vi pratar mer liksom om detaljer i nya spelet. Medan Jens och Sindre, där pratar vi liksom mer om helheten. Hur man ska göra så laget blir bättre utifrån sin position. Och Mackan är mer, hur ska du göra så att du blir bättre från din position? Så det är mer individuellt med Mackan, små grejer och detaljer, men de är ju jävligt avgörande om man spelar nia, för det kan vara ett mål eller inte i detaljerna. Så det är mestadels där han hjälper mig, och det som sagt, man kan ju få sämre hjälp. Ja, så, det men det är bra. Det kommer ett kväll med Marcus Berg som anfalls och spelutvecklare.
Alltså. Ja, du får föra vidare där, Gustav. Vi hörde bara Jocke i bakgrunden. Han köper skit i honom. Ja, skiter honom. Men du, jag fastnar lite för det där som du pratade om med tålamodet. För att jag menar, du är ju en spelartyp som är, det är mycket energi, det ska springas på väldigt mycket bollar. Du är ju skicklig i just det att så här, ja, men jag tar de här extra 30 meterna och jagar i kapp ett inkast och tacklar ut bollen, för att det kommer också väcka Jocke och gänget på läktarna. Hur ska man hantera det? För att det är ju också viktigt, alltså inte minst i en sån match som väntar på måndag. Det är Djurgården som är topptippade och är ett bra lag, där liksom energin i Blåvitt, tänker jag, kommer vara ett ganska viktigt vapen för er. Hur ska man hantera det och värdera det? Bra fråga och bra analys. Det är klart, när man har Gamla Ullevi som hemmaplan med våran publik, så måste man ju nyttja det till max också, se till att alla är i ryggen på oss. Och det jag menar med, alltså med tålamod, det är kanske mer när vi har bollen. Sen när vi inte har bollen, då kommer jag, det är då liksom jag ska gå loss, vad jag behöver säga. Då kommer det kommer bli en del pressande, hoppas jag på, för jag trivs väldigt bra i det, och gärna både boll och ben som flyger emellanåt. Det gillar jag det med. Så det är klart att vi måste se till att vi får publiken i ryggen och liksom gör så att det är värt pengarna att komma och kolla på oss när vi spelar på hemmaplan, framförallt där. Och det är via liksom bra aktioner både off och def, och krävs det ibland att man får springa 40 meter och pilla ut en boll till inkast, då får det väl vara så, fast det är inte det sexigaste som finns i världen. Men vi vill vara ett sånt lag, så jag kommer inte, tålamod i försvarsspelet kommer jag nog inte ha, det är mer i anfallsspelet. Är det liksom den åt det matchhållet du tror att ni vill ta matchen, så att säga? Ni mötte Djurgården i närtid i Svenska Cupen, då på Tele2. Vi diskuterade här innan vi ringde upp det med Freddy som är i studion, som håller på Djurgården, att matcherna er emellan har varit väldigt olika, om det har varit på Gamla Ullevi eller Tele2, det med underlag och så vidare. Är det liksom en mer kanske energisk match som du tror kommer kunna passa er för att på något sätt kunna få revansch på Djurgården? För att det var ja, stora siffror till slut på Tele2 för en månad sedan ungefär. Som sagt, det är ju en gammal klyscha, men en premiär är ju alltid en premiär också. Och det är klart, det avgörs ofta på kvalitet, men det är mycket, mycket på liksom, moral och känsla och hela den biten som spelar in i en premiärmatch också. Och det är klart, jag tror att vi kommer nog ha en liten edge med publiken, och om vi lyckas att gå högt på dem och vinna bollen ett par gånger, så tror jag att vi kommer ha möjlighet att trycka ner Djurgården och ta matchen därifrån. Så det är klart, det är väl det alla förväntar sig, och vi förväntar oss det av oss själva också, att vi ska klara av att göra det. Så vi hoppas väl att matchen nu på måndag får den typen av ansikte i våran favör. Och du är inne lite på nycklar och sådär, men när vi möttes på Tele2 senast, så tycker jag ändå att ni står upp otroligt bra, framförallt defensivt. Vad tar ni mer från den matchen in i den här matchen, ändå när man har mött så pass nyligen och har så pass bra koll på varandra? Och det är sällan man har det liksom i en allsvensk premiär, att man har mött så pass tätt inpå. Nej, precis. Det känns som att vi spelat mot Djurgården 100 gånger. Ja, men det var... Du möts alltid. Det är alltid Djurgården. Alltså. Nej, men det är klart, vi tar med oss många positiva bitar från den matchen. Jag håller med att siffrorna sprang iväg lite, tycker jag i alla fall, sett till hur matchen såg ut. Jag tycker Djurgården hade väl det mesta första halvtimmen, sen tycker jag vi är ganska bra fram tills vi släpper in första målet där. Och det är väl framförallt den perioden vi har kikat på, vad det är vi gör bra och vad det är som fungerar. Så vi har fokuserat på det positiva från den matchen för att liksom hitta ännu fler tillfällen där vi kan göra det vi gör bra där. Och sen är det klart att vi har kikat på hur liksom, vart Djurgårdens spets ligger och vart de, vilka ytor de vill åt och hur vi ska stoppa dem där. Men det har framförallt varit fokus på det vi gjorde bra i den matchen. Och då får vi ursäkta siffrorna, som sagt. Men det känns ändå som vi har ganska bra koll på dem, och de har bra koll på oss. Och det, som jag sa tidigare, det är liksom en premiär, så det kommer nog, det är mycket som kommer avgöras i duellspel och liknande. Och där hoppas jag att vi har en edge. Har du bett Kalén vara lite kallare den här matchen nu? Så han inte tar på sig rätt kort? Nej, han är alltid 150 grader den jobben. Kyla ner Adam Kalén. Ja, vi hoppas att han håller det. Ja, det känns svårt. Men du, Gustav, annars har det ju varit ganska händelserika dagar på
på Kamratgården, om vi börjar den men tråkiga änden, det som har hänt eller kommuniceras nu då kring Pontus Dahlberg, att det är ett korsband som är av, och med allt vad det innebär, hur har liksom det varit att hantera för er? Dels såklart sportsligt, det är er första målvakt, men också för dig som lagkamrat och vän och sådär, hur har det varit? Nej, men till en början tycker man ju så jävla synd om Pontus. Det är en god vän till mig här i laget och lider så fruktansvärt mycket med honom att det har väl hänt två gånger i rad nu, känns som kanske inte så här allvarligt, men att han går sönder ganska tätt in på premiären, och det är fruktansvärt när man jobbat stenhårt hela tiden. Jag tycker han har varit väldigt fin den här försäsongen också, med tanke på att vi har ett nytt sätt att spela där målvakten kanske är lite mer involverad än vad han varit tidigare, och han har gjort det jättebra, och sen kommer det här tyvärr. Så all kärlek till Pontus, och han kommer komma tillbaka ännu starkare, men som sagt, det är fortfarande en säsong som ska genomföras, och det är premiär på måndag, och som du säger, det har hänt en hel del grejer här, men jag tycker att spelarna som har kommit in här nu har redan nu visat sig på träning att det är bra spelare och det är bra individer som är ödmjuka och vill jobba hårt för klubben. Och Ola och kompani har gjort ett bra jobb där med att liksom presentera hur vi vill bedriva fotboll här i Göteborg och hur man ska vara som människa. Så jag tycker ändå att vi kommer in väl förberedda trots den här jävla skitskadan som den då är. Så nej, vi är ändå positiva tongångar här, och Pontus är med och stöttar oss i det här också, så nej, vi kör på som sagt. Härligt, Gustav. Stort lycka till på måndag. Det blir en jävla häftig match för alla som ska se den. Ja, lycka till och hälsa Jocke lite grann också. Tack så jättemycket. Vi ses på måndag, Freddy. Ja, vi ses på måndag. Kanske söndag till och med. Det där får ni ta i egen chatt. Ta hand om det, Gustav. Ja, detsamma. Ta hand om det. Hej, hej. Hörrni vänner, vi är glada att ha med oss Sky Showtime, streamingtjänsten med exklusiva serier och filmer. Och när det kommer till filmer så har de ju med succéfilmen och den stora Oscarsvinnaren Oppenheimer. Bara det är värt månadskostnaden på 79 kronor. Lägg där till Agges favoritserie Veronica med Alexander Rappaport. Den hatar du inte, va? Nej, nu kika på den. Så signa upp på Sky Showtime, 79 spänn i månaden. Det är riktigt bra. Tack så mycket, Sky Showtime. Stort tack för det. Vi säger tack och bock till västkusten nu då, och rör oss lite uppåt då. Vi ska ringa till Josef Ceesay och ta lite temp på honom. Höra lite om, det kom ju lite från ingenstans ändå, ryktet kring IFK Norrköping, och sen blev klart väldigt, väldigt snabbt, får man ju säga. Vi får se om han har hunnit installera sig. Kanske bor med brorsan. Vem vet? Ja, tror det. Eller? Dela lya. Det är givet att de gör. Ja, det är givet att de gör. Josef Ceesay, hur är läget? Jo, det är bra. Det är bra. Härligt. Du, vi ställde frågan här precis innan du svarade. Om du bor tillsammans med brorsan, eller hur har liksom installationen i Norrköping gått för dig? Nej, jag bor inte med brorsan. Det var lite snack om det när jag skulle komma hit faktiskt. Men, från klubbens sida eller från din? Eller från Jespers? Det var han som kom med idén faktiskt. Okay. Men sen tänkte jag att vi kommer se varandra tillräckligt mycket, så det är bättre om jag skaffar mitt egna. Det känns väl rimligt. Men hur har det liksom varit? För att det har gått ändå ganska fort, i alla fall utifrån sett. Du kanske har varit mer inställd på det även i skallen och så, när ryktet kom och att det sen blev klart och sådär. Hur har du kommit in i en ny stad med allt vad det innebär? Nej, men det är alltså, som du säger, det är ganska snabbt. Men jag har blivit välkomnad bra här. Såklart enklare när man har brorsan som har varit här ett tag och kan förklara saker och ting. Ja, alltså, min första tid här har varit riktigt nice, tycker jag. Kan du berätta lite om processen och dialogen som har varit när kontakten togs, och vad du kände och varför det blev Norrköping? Nej, men alltså, det är väl lite, har väl varit på känn lite att prioriteringarna i Malmö har ändrats lite när det kommer till min speltid i år och så. Vilket har resulterat till att vi fick kontakt med Norrköping, och sen verkar det som ett rimligt val att göra och få speltid.
de här månaderna som kommer. Så det är väl egentligen det som gjorde att det blev Norrköping. Så, sen brorsan är här, vilket gav en möjlighet att spela med honom. Som alltid har varit lite av en dröm också. För oss båda, tror jag. Och för familjen. Så det blev ganska självklart. Hur, vad sa Jesper till dig när det blev aktuellt, så att säga? Hur mycket frågade du, och vad var hans liksom rekommendation? Han blev bara så här: va? Ska du komma hit och spela med mig, typ? Jag bara, det snackas om det. Och sen gick det ganska snabbt i processen, så blev det att det blev klart. Så han har väl bara försökt förklara hur saker och ting går till och hur vad man kan göra i staden och lite sånt. Men vad, för som du säger, det är ett lån fram till sommaren, och ambitionen för dig såklart att på något sätt få kontinuerlig speltid. Konkurrensen i Malmö stenhård i och med att Strygge Larsen kommit in och så vidare. Vad är liksom, jag har i alla fall ändå till lite grann på att så, men det är bara ett halvår och så. Hur mycket värderade du, så att säga, kontraktstypen och längden på kontraktet? Nej, men det, alltså, för mig är det bara, eftersom att det är så kort tid, så är det en bra möjlighet för mig att få spela så mycket som möjligt. Sen måste jag göra det bra också, såklart. Men själva grundtanken är väl att jag ska få spela, komma i form. Jag har varit borta ett tag nu. Så det handlar väl bara om att spela så mycket som möjligt, och sen vad som händer efter det, så får vi se. Nu min fokus egentligen är bara på att spela, prestera, hjälpa Norrköping så mycket som möjligt. Och sen det som händer efter det får vi se. Jag gissar att du ändå haft bra koll på Peking i och med din bror då, så att säga. Men under din korta tid, den första tiden här i klubben då, är det någon spelare du har imponerats extra av, som du känt att så här, uff, när man ser dem i träning, så jävlar vilken bra spelare det här är? Jag tycker det är en bra kvalitet på alla spelare egentligen. Det är väl ingen som jag har tänkt att det här är någon som sticker ut. Jag tycker bara att kvaliteten bland alla är väldigt bra. Sen såklart, jag har varit borta ett tag, inte tränat så mycket. Och speciellt inte träna på konstgräs heller, så det är lite det också, komma i, bli van med det. Och det går lite snabbare på konstgräs än vad det är på gräs. Men min första tid har varit bra. Jag tycker kvaliteten på träningen har varit bra hos alla, så det är mitt svar på det. Det ser ut som att det står någon bakom dig och garvar lite. Är det så, eller? Nej. Det var jag. Jag har precis flyttat in i min nya lägenhet här. Så. Jag fattar. Men med flytten från Malmö till Norrköping, så skrev du på ett avtal som gäller fram till sommaren. Hur gick dialogen där med Daniel Andersson? Att så här, du ska vara där i vår och sen så komma tillbaka till Malmö, som behöver kanske ha fler spelare tillgängliga, som att man har ett Europaspel framför sig. Var det tanken med att köra en kortare utlåning, att du ska få matchspel den här våren och sen komma tillbaka till Malmö? Ja, det är tanken. Så som det är sagt i alla fall. Det är Europaspel för Malmö sen, efter sommaruppehållet. Så då kommer de behöva fler spelare. Det är klart att om jag får en möjlighet att spela mycket här i Norrköping och komma i form här och prestera här, så blir det bra för mig när jag kommer tillbaka också. Om det blir fallet då, baserat på hur prestation och sånt är. Så det är väl grundtanken egentligen, ja. Jag måste ändå passa på att fråga när vi har det här. Det var mediala skriverier om att det eventuellt kanske gjordes ett besök inte bara i Östergötland utan även nere i Italien också. Är det någonting du vill kommentera?
Jag lämnar inga kommentarer där. För de som bara lyssnar på podden då, så kan vi säga att Josef ler lite grann. Så får man göra sina egna tolkningar helt enkelt. Ja, men le måste man göra. Man. Ja, det är bra. Det är bra. Det är bra, man måste le. Ja. Men du, på ett sätt ändå speciellt då, med tanke på vad som väntar redan imorgon då, att det är just Norrköping mot Malmö som kommer på besök. Men du är inte spelklar, är det så? Ja, det stämmer. Det stämmer. Hur känns det då? Det är klart det är lite surt, men det är fotboll också. Jag har varit borta ett bra tag. Jag har tränat nu 1,5-2 veckor full träning. Och efter så långt tag borta så behöver man lite några veckor att komma tillbaka fullt i det. Vilket jag vill inte 100% redo att gå in och spela nu. Behöver kanske någon vecka till. Men det är klart det är surt att inte vara med i en allsvensk premiär. Det vill alla som spelar vara med i. Sen är det väl också speciellt att det är just mot Malmö. Första matchen. Men det är fotboll. Det är sånt som händer. Allt kan hända. Men jag förstår ju det och sådär, och man är på något sätt professionell och man är kanske lite van som fotbollsspelare att det är, saker går fort och det är ett jobb för er också och så vidare, men Malmö äger dig, du är nu i Norrköping, ni möts imorgon, har Andreas Alm och gänget kallat upp dig på kontoret och sådär, jaha Josef, ge oss allt du har nu på Malmö FF. Nej, alltså de gör ju sin egna analys, vilket de är bra på. Jag tränar på, och det är klart att jag kan hjälpa till med det jag kan hjälpa till med. Jag är här nu och vill vinna matchen såklart. Sen har jag väl inte så mycket mer information än vad de själva har. De spelade mot Malmö för inte så länge sedan. Mm. De analyserar förmodligen bättre än vad jag gör. Ja, det kan man väl kanske anta då. Vi får väl se helt enkelt. Kul blir det i alla fall. Lycka till i första halvåret i Peking då, så får vi väl se vad som händer i sommar helt enkelt. Tack så mycket. Tack hälsa, så mycket. Hälsa Jesper också. Det ska jag. Det ska jag. Ta hand om dig. Hej då. Hej. Hörrni, nu får ni spetsa öronen ordentligt. Vi gör ju Tuttosvenskan tillsammans med Barncancerfonden. Och fredag den 12 april är det fotbollströjefredag. En manifestation i kampen mot barncancer. Då stöttar vi alla andra barn som drabbats av cancer. För barn som genomgår eller har genomgått en cancerbehandling kan det ofta vara svårt eller omöjligt att utöva sin favoritsport. Genom att fotbollssverige går samman visar vi att vi inte är ensamma, att barnen inte är ensamma i sin kamp. Tillsammans kan vi samla in pengar till mer forskning så att alla barn med cancer klarar sig och får leva ett gott liv. Så kom ihåg den 12 april när det är fotbollströjefredag. Ta ni på era fotbollströjor på arbetsplatsen och så skickar vi in lite pengar till Barncancerfonden. Inte lite, utan mycket pengar. Ja, men så är det. Vi kommer vara med och bidra till det. Kan jag säga numret 90 20 900. Redan nu kan man såklart skicka in ett bidrag om man vill det. Men framförallt den stora insatsen gör vi den 12 april, är det va? Verkligen. Jag har köpt nya matchtröjor nu och kommer dra på mig den med stolthet. Mm, och vi sitter vara med och bidra. Både gamla och nya matchtröjor. Ja, men det är bra. Spetsa öronen och vara med och bidra till det här, för det är någonting väldigt, väldigt vackert och fint på sitt sätt. Det var det med Josef Ceesay. Ska vi rikta lite blickar mot studenternas dag, Bernevall? Underbart. Och blicka mot Sirius Halmstad som det är först ut. Just det. Vad går ju in med ett favoritskap? Alltså det måste vi väl ändå göra i sammanhanget, känns det som. Hemmaplan, Halmstad liksom har ju man... Känns inte som det hetaste laget i säsongen. Det får man ändå säga. Och vi har ju grejer på gång, tycker man i alla fall. Vi kollar, om man kollar på försäsongstabellen där, så ligger vi väl sist. Näst sist. Men det känns som att det liksom satt sig lite i kuppen. Liksom, vi hade en bra match i alla fall mot Norrköping. Och, där vi spelade kryss då. Och sen nu vann vi mot Brage i genrepet. Och känslan där var ju mycket det här att det som är nytt för i år är att vi har en bredd i truppen som vi aldrig haft förut. Vi hade ju flera spelare borta där. Leo Valta var borta, Jocke Persson var borta, Kastigen var borta. Och det känns ändå som att det var en elva som känns faktiskt rätt bra. Och det har liksom inte varit fallet någon gång under de 8 åren vi har varit uppe nu i Allsvenskan. Så att det är väldigt
kul med säsong i år, känns det som. Jag tycker man kliver in med en energi som, och en känsla att vi faktiskt skulle kunna vara med från start på ett sätt som vi, alltså det vi liksom är lite redo att vara bra på en gång. Ja, för det har ju varit ett återkommande tema på något sätt, inte minst i fjol när våren var väldigt, väldigt svag för er och ni på något sätt hamnade i ett jobbigt läge tidigt. Men samtidigt så är det också mycket nytt. Ja, visst är det så. Alltså hur liksom... Nej, men det är ju det som är det. Jag tycker det som känns positivt är att vi har gjort ett fönster. Det känns att vi har gjort det vi sa att vi skulle göra lite grann. Sen om vi har gjort rätt, det vet man inte förrän man kan utvärdera spelarna. Men sålt två av de här, Vesma Balle sålde vi och Tashreek och fick in pengar för det på ett sätt som vi ville. Och sen värvat in nu liksom en bredare flora spelare på något sätt som ska kunna göra det här. Och lite spelare för att det känns heta lite grann. Inte bara no names utan Valta ändå som liksom folk känner till och som ska kunna blomma. Saleh på topp där som känns som en... Ja, han är inte en Wesam Abali-ersättare på det sättet att det är samma spelartyp. Han är ju dansk-palestinier och lika lång och sådär. Det finns ju vissa likheter, men han är liksom lite av en koloss på ett annat sätt. Betydligt långsammare, men som har gjort mål alla typ offside på bortre stolpen. Sådär. Så att liksom allt det vi har värvat är liksom på de positionerna vi har behövt. Vi har en jävla bredd på inne mittfältet, vi har en jävla bredd på mittfältet överlag på de offside positionerna. Det, så att, liksom att vi ska kunna vara bra under våren har vi ju truppen för. Sen får vi se, är det för mycket nytt? Kanske har Kitten fått ihop det? Försäsongen har ju inte pekat åt att vi stod startklara i kuppen, för det gjorde vi verkligen inte. Nej. Men jag tror att ett liksom, bättre läge kan jag inte ha önskat mig i alla fall. I Nej. Känslan liksom. Och sen vad det betyder exakt, det får vi för se kanske. Ja, och du nämner dels anfallsuppsättningen men även mittfältet, men utelämnar då kanske medvetet, vad vet jag, men backlinjen är väl det som kanske på förhand då känns som mest osäkert lite grann. Det har varit svängigt och sådär. Vad tänker du kring försvarsuppsättningen? Och det har ju varit svängigt liksom så länge vi har varit uppe nästan i Allsvenskan. Även inför förra året pratade man ju om att liksom, Mathisen var liksom en ledare och den bästa spelaren. Han var ju mittback, men även den backlinjen var ju all over the place i sina prestationer. Det som är bra nu är att vi har ett mittlås med Tobbe Karlsson och Kastegren som jag tycker ändå känns solklart mittlås. Att de kommer spela och de är bra. Och sen har vi småskadade reserver där bakom, så bredden finns ju. Envadik har varit bra när han har spelat, men han kan man inte lita på det viset. Murbeck är ju helt ny tillbaka efter en lång skadeperiod, och så Malcolm Gäng som är liksom fortfarande stor talang, som såg jäkligt bra ut i genrepet. Fantasyfråga. Hur mycket kommer han att spela Malcolm Gäng? Han skulle kunna ramla in och bli startspelare från ingenstans också för han har den kvaliteten. Så att man skulle ju kunna chansa på honom om man vill, men från liksom i en premiär, han är också billig. Ja, men det är ju så att det är ingen som är startspelare. Men han spelar ju inte premiären i alla fall, så han måste jobba sin i startet, om de inte var så övertygade om vad han gjorde mot Brage. Mm. Men det är ytterbackspositionerna, där kan han också vara med och konkurrera i Gäng, och det är där vi liksom saknar kanske både alternativ och en riktig kvalitet. Liksom, Folkling Persson är ju inte en ytterback. Liksom. Det är som när landslaget satte Mellberg på högerbacken förr i tiden. Liksom. Han ska inte med. Han vinner mycket nickdueller, svinbra, hoppa hörnor och fasta, och vi är svaga på det. Så vi behöver bra honom på plan. Men för spelidén är inte den högerback egentligen i det långa loppet. Och Dennis Wigren är ju Dennis Wigren. Men han är mellanmjölk. 2-3 plus. Dennis Wigren är Dennis Wigren. Han älskar man ju. Den här sägningen gjorde någonting med. Det är härligt. Härligt på något sätt. Men Oskar, du nämner lite försäljningarna av Tashreek och Wesam. Du fick in mycket pengar där, men känner du liksom att man har misslyckats lite där med att plocka in ytterbackar? Har ni jagat namn på ytterbacken där ni inte fått in... Alltså inte vad jag förstått heller. Alltså, det känns som man inte skrivit. Nej, man kanske har varit rätt nöjd ändå. Alltså, vi pratar ju om att vi är en högerback till, har vi ju sagt hela tiden, vi som liksom följer Sirius nära, att det är det vi menar in. Sen om det är startspelare eller inte. Men istället så plockade vi bort, just för att Omarsson som är en islänning som har varit i Sirius 2 nu tror jag, han känns för svag. Och han har man ju skeppat tillbaka till Island nu då. Och Bjarnason likadant. Bjarnason likadant, även om han var ju liksom ett alternativ egentligen. Mm. Men, ja, det funkar väl inte riktigt där, och det är många andra. Men, och nu har man tagit in Ekström som är den här 21-åriga, med han från Täby. Och liksom alla som... Ja, Lelle Sandahl-typen av någon som vet vad det är, säger att det där är bra. De som har koll på Stockholms division 1-lagen, exakt, det där är, han har stått på vänt liksom, så det är helt rätt. Så får vi se om han kan växa in i det också, han kommer inte heller starta i början så att säga, om ens någon gång i år, men vi får väl se. Nej, men det känns som att det har man inte missat, utan det kanske man har valt, utan det var ju lite, vi behövde in i mittfältare och vi har tagit in två i Valta och han Micke Martin som jag gillar att kalla honom för, Mikael Martin där, tysken som ju kändes solklart startspelare när vi började försäsongen och var ju nu faktiskt petad i stort sett i genrepet, så vi får väl se. Och så har vi Adam Wikman och
Valta där och Stensson. Så att vi har ju, offensivt har vi ju jättemånga alternativ också. Jocke Persson är kanske småskadad lite i hymmet läge på honom. Typ. Så här, är han verkligen helt tillbaka, men det känns som att han kommer spela. Har ju Middelskog och så vet du det. Just det, hur har Noel Middelskog sett ut sen han kom till Sirius? Alltså, han var, fick någon smäll typ och inte sett helt i full form ut. Men nu ser han såg han bra ut. Och, så att jag tror att han kan användas mycket. Har ju en fart och liksom, när vi spelar kontrickspel tror jag att vi kan använda honom väldigt mycket faktiskt. Mm. Så att det är ett jävla bra alternativ att ha bara. Sen har vi mycket Haier som man hoppas ska bli riktigt bra i år. Och ja, men man fick se glimtar av i fjol liksom. Och vi har Herman Sjögrell som faktiskt såg jävligt bra ut i inrepet. Han har ju varit en så här värvning från Örgryte som man kände att det där var, satsade vi alldeles för mycket mest pengar på. Mest känd för målet. Det. Ja, och då är man börjat gilla honom lite av en karaktär, du vet. Han är lite hangloose. Han skulle kunna ha, jag kan ge kepsen till honom. Men han såg jävligt bra ut i inrepet nu och verkar vilja visa att han fan med kan spela allsvenskan. Och spelar vi inte kontrikspel som en match mot Halmstad, då kanske hans vänster fotfan har ju, slår ju några av de bästa inläggen i allsvenskan faktiskt. Då bra är ju den. Men det är också det han gör. Kanske att hang loose-kepsen kan bli 24 års soglajer. Alltså ja, det blir... eller hur? Jag kastar in den vid vinst, så att säga. Ja, det... kan vara något. Jag ska lansera något. Det, ja. Se hur det går. Ja. Vad är grejen med solglajerna? Liksom? Är det... Någon gång... alla bilder som tas på Sirius efter matcherna, då är det glajer på. Ja, någon gång börjar någon, och det här är rätt modern tid, alltså, så här, säg 5-6 år sedan kanske. Mm. Och sen bara har folk tänkt, det här gör vi nu. Det är inget uttalat. Men då står man liksom, alltså, redo med glajerna där nere på radet. Jag tror det. Skickar man ut. Det är aldrig samma person. Jag visste vem det var under en period. Men nu tror jag det kan vara olika faktiskt. Ah, okay. Jag slänger aldrig in mina till exempel. Och jag är ändå billiga. Men jag slänger inte in dem. Okay. Det är spännande ändå. Men vad var det jag tänkte på? Spelschemat då. Så HBK hemma nu på måndag. Efter det väntar två raka bortamatcher i form av Kalmar och Djurgården. Tuffa matcher på förhand. Där Sirius inte kommer vara favoriter. Och så här, det är väl rimligt att tro att det skulle kunna bli två torsk. Det gör ju på något sätt också premiären. Ja, men, det gör ju ändå premiären också kanske viktigare på det sättet också. För att jag menar, säg kryss då mot Halmstad och så torskar man mot Kalmar och mot Djurgården. Då kommer vi ringa upp Stensson och bara, du, nu är ni på väg att göra en sån här vår igen. Vad händer? Nej, alltså, det är med? Det finns ju verkligen en känsla av att vi behöver vinna den här. Det håller jag med om, att pressen är ju där liksom. Och det kommer vara en jävligt tuff match för orden på det viset att liksom, vi kommer inte vara vårt absolut hetaste, för vi känns ju inte helt spetsklara. Det känns inte som Djurgården som kan gå ut och liksom känna att vi är i form. Men vi kommer liksom jobba oss in i den där matchen förmodligen, och Halmstad kommer ju göra vad de gör och stå och vänta på oss och tänka, jag visar vad det går för. Så det är väl liksom en sen 1-0 är det man ska framför sig, att man ska få med sig och tänka att det här kan vi jobba vidare. Saleh Sjödin. Ja, men exakt. Alltså, Sjögräll. Men kan inte också vara så, i och med att ni hade den våren ni hade förra året. Mm. Det är ju samma tränare kvar och man, många spelare som är kvar väl sen. Jo, men så är det ju ändå. Så finns det ju liksom, jag tror att Sirius är det laget som kommer drabbas av panik sist. Med tanke på hur jävla illa det såg ut under våren. Ja, man kan luta sig mot att så här var det i fjol också. Kolla, ja, men säg att man skulle torska tre raka matcher då. Mm. Då förlorar man mot Halmstad och sen så står ni på 0 poäng efter tre matcher. Det är ju ingenting som kommer, alltså, skaka om någonting. Nej. I Sirius. Nej, så känns det. Verkligen. Det som man vill se den här våren, det är just det här att vi ska se ut som ett stabilt allsvenskt lag från start. För det är det vi inte har gjort. Alltså, om man kollar på kitten, han hade förra året bara. Det var ju en katastrofvår där vi ändå sa att vi spelar bra. Men det var ju vad det var. Vi låg ju verkligen i botten. Och sen hade vi den här otroliga hösten. Men det är ju svårt analyserat. Nu vill man ju ha, när man går in på sommaruppehåll, bara så här, ja, vad fan. Jo, det är vi rätt stabila. Så kan man kanske både blicka lite uppåt och vara lite orolig neråt förmodligen och hoppas att vi liksom kan pusha på hösten också och komma där ovanför topp 8 då, som man är målbilden på något sätt. Ja, är det det? För att det är så när man, vi ska gå in och prata lite. Vi har ju tippat tabellerna, Freddy och sådär. Men jag upplever att det finns lite kanske två uppfattningar om Sirius 2024. Att kollade man på upptaktsträff eller Discoverys experter och så vidare, då är det kanske i sjoket 10-13. Många har Sirius. Medan jag vet att ganska få av oss har Sirius i den hierarkin, utan då är det kanske snarare 9-6 någonstans. Vad för dig då som kan ditt Sirius allra bäst av oss, även om du har känslor investerat i det också då, som blir en parameter. Men vad känner du då? Alltså jag skulle hjälpa någon journalist tippa något någon gång, de frågade mig. Så vad tror man om Sirius år egentligen? Man får ju sådana DMs ibland på Twitter eller någonting. Och då sa jag väl att det rimliga om du inte har en känsla, det är att tippa oss mellan 8-12. Då kan du ju inte gå fel i liksom...
Alltså det är tryggt att tippa oss där någonstans. Så vill man säga att vi skräller, tippar man sexa. Vill man säga att vi är dåliga, då säger man 13 då kanske. Man säger inte ur. Kanske att det är Marcus Tapper som sitter och surrar om Norrköping här. Ja. Exakt samma surrar om Norrköping. Ja. Nej, men det är lite, och jag tycker att alltså, utifrån att vi har gjort, jag tycker vi har gjort jävligt mycket rätt utifrån de förutsättningar vi har inför den här säsongen, så tycker jag att man ska tippa oss. Alltså jag tycker man ska tippa oss högre än 13, 12, 11. Mm. Alltså det så bra borde vi vara på det vi håller på med. Så att vi ska vara bättre. Och gör vi inte det så är det, då är det någon som inte har gjort allt rätt. Så att säga. Om det är kitten som inte har fått till det, eller om det är värvningar som faktiskt blev fel som vi tror är bra nu och så vidare. Så att absolut att vi måste titta uppåt. Jag tycker man ska göra det. Jag tycker det är rimligt att tippa oss lite högre än vad man tippade oss inför förra året, om man säger så. Om man ska liksom slå ut tippningarna där vi alltid har varit 12 alla år, så tycker jag att vi borde vara närmare 8 faktiskt. Det är ditt slutgiltiga svar, att vi slutar 8 i år. Och vi slutar, ja, vi tar 8 igen tror jag kanske. Att, ja, men det ska det är jag där jag säga. Har det, så då blir jag nöjd. Ja, jag har er 5. Ja, men det gillar jag också, att det går att säga att vi kan skrälla faktiskt också. Mm, det är ändå fint. Det är bara Ingo här som har Sirius är lägre än 9, då har han dem 11. Okej. Okay. Men Ingo, jag tycker, att de är Ingo har också Bayern 1, Halmstad 2. Exakt. Så att, ja. Han har bara tippat ner. Han har slagit tärning eller? Det är hans två lag, eller har han fler lag? Nej, det är då, han håller ju på. Brukar inte det korrelera med vad islänningar spelar? Jo, det är mycket det. Han har ju Ingason i Halmstad. Vi har ju sålt två också. Ja, det är därför han hatar Sirius. Det får man förstå. Så att, ja, vi får väl se. Men vi har tippat tabellerna, Fredrik. Vi kommer posta dem här under helgen. Exakt. Är det någonting du bara vill dra ur en liten nugget från ditt tips? Vi har tippat hela tabellen, vi har tippat skyttekung och vi har tippat genombrott. Många har ju både Västerås och GAIS ut om man liksom kollar på tabellen. Ja, inte bland oss, men många har det. Jag har ju bara Västerås ut, och sen så är det att BP tyvärr klarar sig inte kvar i Allsvenskan. Sen har jag ju Kalmar på 50 platsen, Jonte. Jag sitter här liksom i sista minuten nu, men jag ska ändra och lägga de 4 istället. Jag är jävla obekväm med det här. Alltså. Henrik Jensens andra år. Ja. Och sen så, jag är väl en av få där ute som har Djurgården som etta i tabellen, och som den givna tvåan som många har Djurgården, så måste jag ändå gå in i den här säsongen och se att Malmö fäller krokben på sig själva, och att vi står där med Lennart Johanssons pokal när säsongen är slut, och det är jag ganska ensam om i det här tuttohuset. Det vågar jag ändå säga. Men ni kommer inte få en extra match som ni fick i Hattrick Trophy. Just det, ska vi annonsera det? Det verkar dock lite oklart. Men vi kan väl säga det. Nej, men det där, vi postade ju den slutgiltiga tabellen för säsongssvenskan Hattrick Trophy. Där Djurgården ursprungligen då var seriesegrare. Sen så har det gjorts något form av grävjobb. Och då har folk börjat forska i det här. Ja. Och det verkar som att ni har fått någon extra match på något sätt som inte har spelat. Så vi har inte vunnit. Malmö, om det stämmer, går Malmö om. Åh nej. Så att ni blir... Nej. Jag som dansar är så jävla glatt i den sändningen, så slutar vi 2. Men det är, alltså jag vill hittat på turneringen, de vinner till och med det. Det är bara jag vill bara sluta. Vad ledsen jag blir. Jag tror ju inte på det här ännu. Vi måste ju räkna en och två gånger till. Jag blandar mig inte i det där. Jag bara förmedlar ordet här. Så skjut inte budbäraren. Nej, för jag har ju inte heller räknat ut den här tabellen. Jag har ju bara fått den skickad till mig. Exakt. Så jag har inte lagt med i uträkningsarbetet. Jag med. Men vi får se. Sen har jag ju skyttekung har jag också tippat. Just det. Botheim på 16 baljer. Okej. Okay. Och sen årets genombrott. Bodri i GAIS. Ah, okej. Okay. Mm. Bodri. Mm. Ja, verkligen. Vilka har du, Agge? Ja, men jag har ju Malmö vinnare då. Och jag har Djurgården 2. Och sen har jag Häcken på en tredje plats. Det är väl kanske lite högre än... min bild är väl att många har Häcken kanske 4-5 snarare i år. Jag tror att de har ett ganska bra schema inledningsvis. Så att jag tror att de kommer ta lite fler poäng och då få tillbaka någon form av tro och harmoni och sådär. Sen tror jag att de kommer bli bättre ju längre säsongen lider också. Ja, när för truppen är ju jättefin. Om vi kollar bara på pappret, så får de ordning på det här, så är de ju topp 4 i år i alla fall. Ja, det är jag övertygad om. Men som vi har varit inne på i många avsnitt... sjoket på något sätt på förhand bakom någon form av toppduo då är ju stort, och det kan vara jävla få poäng däremellan, så att ett lag man har trea skulle ju kunna bli sjua men ändå poängmässigt göra en ganska bra säsong är ju verkligen känslan, så att det är ju tajt där. Men så tar du riddarna från Solna då? Förlåt? Jag har AIK 4. Är det så? Nej, men. Oj.
Ja, det är väl alltså, det är väl, ja, den satsningen har gjort, så ska ni ju komma topp 6. Ja. Det har vi pratat mycket om. Och det har AIK den här försäsongen. Topp 4 är väl, alltså så här med satsningen, det är inte en sjätte plats, är inte, den duger ju inte med den satsningen. Nej, och det är alltså så här, den duger ju, men ja, den duger ju inte med den, med nej, de egentligen med inte värva. Så. Vi hade i vår podden jag gör i övrigt, Testa Stör, så hade vi Thomas Berntsen, sportchef, och han pratade om att ja, vi kan bli allt mellan typ 3 och 7 eller någonting sånt, sa han. Och det är väl lite det som är känslan. Sen är ju det för ögat ganska stor skillnad såklart, men som jag var inne på, jag tror poängmässigt kommer det skilja väldigt lite däremellan. Så att det kan ju verkligen bli liksom hugget som stucket mellan de lagen som jag bedömer vara någonstans där. Häcken, AIK, Elfsborg, Kalmar, Bayern kanske. Berättade honom och sa du kan bli mellan 1 och 16. Ja, det hade varit en spann. Har du öst då? Nej, men jag, negativ eller positiv? Jag vet inte, jag har Halmstad direkt ur. Det är väl kanske, det kanske sticker ut lite grann, ja, då. Alltså de har gått till en semifinal i kuppen, så att det kanske är konstigt, men jag tycker att de, jag tror att det kan bli farligt att spela den typen av fotboll som jag tycker att de har gjort. Jag tror att tappet av Erik Ahlström kommer bli kännbart. De hade väl en rätt tung höst också? Jag hade en halvjobbig höst. Jag vet inte. Deras underliggande siffror vet jag inte är särskilt bra. Så jag tror att de kan få en liten jobbigare säsong i år än vad de hade i fjol. Då löste de det med 2 gånger kvar, tror jag. Så att, jag har Halmstad ur, jag har Gais ur. Jag tror att VSK kommer klara sig kvar utan några jättestora bekymmer. Och Skyttekung går väl jag på ett sätt emot Erik Botheim då, och så har Isak Hesterlin igen. Det är intressant. På 16 baller. Jag tror att han vinner igen. Faktiskt. Jonte och Bernevall då? Nej, det får Jonte, tippa Jonte den har väl Hymmet tabellen. Eller? Jag har Hymmet som skyttekung. Jag tror att han kommer, om han får vara frisk. Jag har Värnamo ur faktiskt. Värnamo och Gais ur. Jag tror att tappet av Hellberg kommer bli ganska tungt. Och sen Sirius på 50 plats då. Det är fint. Väl den stora skrällen. Den sticker ut. Ja, och fan då. Bernevall, du är mer komfortabel i de här då, lite högre placeringarna på Sirius än vad Jonte är på Kalmar. Det är inga problem. Jag vill bli tippat som skräll, känner jag. Det har aldrig varit det nästan. Det är dags. Vilka har du ur då? Alltså jag tippar gärna med hjärtat då. Och egentligen jag tippar som bara, Ingo. Så jag tippar bara ett lag i hela serien. Det har jag tänkt. VSK sist. Är det ditt, det enda lag, jag tippar inget. Är det bandyrivaliteten? Ja, det är bandyrivaliteten. De är ju jävligt bra lag. Nej, jag tar dem sist. Men visst, kanske Mjällby ut också. Ja, men visst hade du oss som någon form av... Ja, för jag hade Kalmar var mitt gamla hatlag var i Kalmar. Så då, då tippade jag bara dem sist. Så jag tippar ofta bara 16 laget faktiskt. Ja, okay. Det är lite min grej. Men nu i år kör vi i VSK. Det måste vi göra. Känns det med nytt hatlag då? Ja, det känns ändå under kontroll, tror jag. Men det är fint. De kommer ju, vet du, VSK kommer ju skärma alla i början, skulle jag tro. Framförallt borta följet nu mot AIK och sådär. Så det vet man ju om och sitter ju redo för det. Men vi känner oss trygga oss själva i Uppsala, så det är ingen större fara faktiskt. Men en jävla lurig match att börja med alltså. För AIK, ja absolut. Det kommer bli tufft. Otäckt med nykomlingar och liksom den... Alltså ja, de har ju, om vi pratat, vi har allt att vinna mot Bayern. Västerås har ju verkligen allt att vinna mot AIK. Så är det ju. Absolut. Och det blir intressant på något sätt så här. Men det jag tror kan tala för att AIK ändå löser det är väl att... Men ni ska göra det. Ja, men exakt. Men att jag tror att ganska många har nåtts av den typen av fotboll VSK spelar. Och att ganska många kommer vara... Folk kommer inte gå in till matchen på måndag med förväntningen att AIK ska ha 75% bollinnehav. Utan folk kommer fatta att så här, VSK kommer ha en del boll. Sen får det inte vara 30-70, då kommer ju tålamodet börja tryta kanske. Men att så här, folk är nog inställda på en matchbild som kommer vara rätt tajt. Men sen så borde någon form av individuell kvalitet kunna bli avgörande, tycker jag såklart, till AIKs förhör. Men absolut. Det blir nog en tajt match, men en härlig 1-0 stoppar vi ner. Får jag kuppa in reklam här på slutet? Är redo. Vet du det? Jag släpper bok. Visste ni detta? Så det är framförallt er första, er 3-4 här i rummet, att ni ska köpa den. Men jag och brorsan, Johan som han heter, vi har ju skrivit veckobrev, nyhetsbrev om Sirius och supporterskap och svensk fotboll under ett års tid. Nu har vi ju bokförlaget Ruin, vi har skakat hand. Vi ger ut första året som bok. Omarbetade texter, nyskrivna intervjuer med spelare och ledare på ämnen vi skriver om.
Så lite av en sån här odyssé över hur det kan vara och vara lite grann som vi är, att tänka mycket fotboll i veckorna och vad det gör med ens mående och allt sånt. Kommer den boken handla om. Den heter Läktarskalle. Vart köper man den här då? Ruin.se förbeställer man, och den kommer i sommar. Så fint att du sa också att vi fyra fick köpa den. Jag trodde det är mer fyra signerade ex. Ja, det kan också få så betalna. Man kan få ett signering. Ja, men härligt. Ja, så jag vill slänga in det på slutet. Så gå gärna in på Ruin.se och beställ. Det ska bli väldigt intressant att läsa om våren förra året. Ja, eller hur? Det kan nog vara en passus i min smak. Då mådde man. På ett sätt. Ja, men det känns som det kan svänga. Ja, det gjorde ju det. Det. Härligt. Ruin.se går ni alltså in på för att ställa den boken. Mycket men bra. Den stora frågan då. Skiter väl lite i matchbilden AIK Västerås. Hur ser din uppladdning ut? Du har skickat ner familjen till västkusten här. Du är solo så jävla hela helgen. Sist jag gjorde det var för 2 veckor sedan, va? När det var vankade semifinal i Svenska Cupen. Och det gick åt helvete. Och jag nyttjade noll att jag var ensam hemma. Så att, vi får väl se. Nej, men det blir sedvanlig spelarbussmottagning. Är det peak då? Är livet som bäst då? Ja, men sen... Hybrisen är tillbaka. Ja, jo, nu ska jag inte sitta och vara sån jävla nostalgisk gnällgubbe här. Men utan jag, absolut. Spelbussmottagningen är ju... Det är våran heligaste stund inför säsongen. Det är då det på riktigt startar och allt det där. Så att 4 kalla innanför västen och bussar rullar in. Och det kanske... Man kanske drar av någon form av pyroteknisk pjäs eller vad vet jag. Fyra kalla. Jag är en man av svar. Det vet du. Nej, men det är absolut. Då mår man prima. Så att det blir... Förhoppningsvis håller den här påskvärmen som trillar in över helgen i Stockholm. Håller i sig hela vägen till måndag. Och så att man kan... Vi drar på sig bara en lätt vindjacka och kanske ett par solglajer och så vidare. Då, ja, det ska bli jävligt kul. Fan vad skönt att jag inte är i stan då. Ja, du drar? Jag drar måndag morgon. Just det. Så att den är jag ganska nöjd med. Ja, det fan, förstår du på någonting, Jonte. Jag lämnar också stan. Slipper man både Bajen och Gnaget. Livrädd där. Jag är lite väl nära dem, va? Det. Ja, exakt. Du håller igen på andra sidan stan. Jonte kan ju påverkas av sånt, va? Verkligen, så är det. Ja, jag vill bara pusha en sista gång då för våran fantasyliga som ju alla kan gå med i. Koden är CMAI2Q. Skriv upp, den finns på våra sociala medier också sådär. Men gå med nu, jag tror att det är Sveriges största liga. Ja, det är det, det var det förra året. Kommer bli det i år igen. Prestige inblandat, en hel dag med Ingo finns i potten om man vinner, alltså det är, vi kommer ju kasta in lite priser under året utöver hela dagen. Exakt, utöver Ingo, det är ju det stora priset. Men det kanske kommer någon, jag vet inte, någon back vitamin well kanske, någon matchtröja, vad kan dyka upp? Ja. Kanske en bok från Bernervall, vem vet? Underbart. En skjorta från Boomerang eller allt möjligt kan komma in där. Så gå med i den ligan och pilla klart med lagbyggarna innan första matchen imorgon. Fan vad kul det ska bli att det drar igång. Ja, jävlar alltså, det här har man längtat efter några månader nu. Mm, så är det sannoliken. Sen är det bara rakt ner i källan. Ja, exakt. Så passa på att njuta de sista dagarna. Det är verkligen genuina medskick till mig själv, inte minst, men till alla andra där ute i landet, att njut nu. Men det blir inte bättre. Det blir inte bättre än på måndag kväll igen, då gräver vi ner oss i någon skog någonstans. Men vi kan passa på också att dra det förutsättningarna måndag, i och med att det är ju en röd dag och det spelas matcher dagtid så att säga. Så blir Toto-svenskan live som vanligt utifrån det då. Men 10.00 tror jag är bestämt. Det kommer kommunicera när det närmar sig också. Men så det blir ett avsnitt på måndag, men inte den vanliga tiden då, i och med att jag och Svanen ska ut i Solna och hänga ut rullar. Det blir lite speciellt på det sättet. Men fan, gött att man vet det. Men det blir jävligt härligt. Trevlig helg, glad påsk. Fan, nu åker vi. Nu kör vi. Fan, vad roligt det här ska bli. Hej då. Tja.